6. Vi är 6 lösekommunen och svarar exakt. Så har vi A där. 10 upphöjt till x är lika med 5. Och nu, nej, alla, det var fel. Är lika med 5. Så, och det är basen är 10 så vi kan använda log till båda led. 10 upphöjt till x är lika med log 5. Så den går ner så har vi x log 10 är lika med log 5. Det här blir 1 så har vi x är lika med log 5. B. En annan penna. E upphöjt till x är lika med 5. Det är basen e så använder vi ln. Så har vi ln e upphöjt till x är lika med ln av 5. Den går ner så har vi x ln av e är lika med ln av 5. Och det här är 1. Så har vi x är lika med ln av 5. Vi tittar på C. Så x upphöjt till 5 är lika med 10. Det är en potensekvation. Så har vi upphöjt till en femtedel. En femtedel. Så har vi x är lika med. Den här blir 1. Så x är lika med 10 upphöjt till en femtedel. Vill ni skriva det? 10 upphöjt till 0,2. Det är också okej. D. Ln av x är lika med 5. Och då har vi e. Ln av x är lika med e upphöjt till 5. Och det vet vi redan. X är lika med e upphöjt till ln av x. Så det här är x är lika med e upphöjt till 5.